Hejlpa och välkommen till denna video. Ursäkta för ljuset som inte blir så bra, för jag sitter på solen. Ja, fast vet inte om jag sitter här. Eller, nej, inte där. För min katt är. Så det är inte här i en bild. Ja, eller fall. Så har vi det. Idag ska jag göra en video som heter Slåss min säng. Idag ska jag göra en video som jag visar hur jag målar mina naglar. Jag tar bort naglacket och allting. Och nu undrar jag vad som låter, är det min katt som ska vara överallt? Det rymmar. Jag måste plocka undan lite. Så min katt kan vara överallt, för han gillar att vara överallt. Han är lite min katt, han är så sjuk. Sparker. Nästan hemma sparket. Ja. Ja, jag har tagit bort mina naglar. Och jag tänkte måla dem. Ja. Jag tänkte visa er. Jag använder det här, ja. Naglar som tagit är från Gunnery. Det funkar jättebra. Det går att köpa på A och B. Jag vet inte hur mycket, men ja. Så jag går på naglar på alla naglar. Och min katt skryter ifrån. Ja. Och nu går solen. Nu går solen. Jag ställer den här. Ja, nu är det här. Den. Använder jag till att ta bort mitt naglar. Sen så kan du kan behöva ett nagellack som genomskinligt, för att det här gör så att dina naglar skyddas och inte råkar missfärga sig. Sen så får du välja vilka färger du vill ha på naglarna. Jag har valt några färger som jag ska antagligen ta tre olika färger. Alltså mina naglar är typ långa. Ja. Jag har första typ, jag vet inte. Det kan inte ni se dock, men jag hoppas att ni ser. Den här heter... jag vet inte vad den heter. Jag tror det heter Impromemo med Star Nails. Alltså jag har ingen aning vad den heter. Men det står ingen nummer. Men den är från typ Nordic Cap of Sweden. Nordic Cap of Sweden. Så jag har den. Sen kommer jag använda gulligt nagellack. Just det, den här är typ slut. Ha, den är slut. Den är typ slut. Ja, men i alla fall. Pent. Kanske jag ska använda. Så den här färgen, det är nummer... Vad står det för nummer? Och till sånt här nagellack. Fast det står ingenting. Alltså jag har ingen aning vad nummer... Jo. Nummer 39 är den. Jag ska gå och hitta, kolla om jag hittar någon. Nej, inte jag. Ja. Det första är, du kan använda en sån här myolja i dina naglar för att skydda dem. Eller skydda, alltså de växer lite fortare. Så. Men den måste man massera in. Kan göra en annan video. Alltså vill ni ha en video på när jag typ masserar in myolja eller något, så kan jag göra. Ja, jag kan visa. Inte nu dock, nej. För att det tar lite längre tid. Ja, så nu har jag gått 4 minuter snart. Då har jag typ 20 minuter kvar att filma. Ja, då börjar jag helt enkelt. Hoppas att ni ser. Då börjar jag med att ta det här nagellacket från Depend. Som heter, alltså jag har det mycket grejer, som heter Powerflex nagelstärkare. Finns att köpa på H&M och sånt. Ja, och förresten, idag ska jag försöka filma en video på när jag visar vad jag fick min gulligt den här månaden. Så tar ni bara på magen. Typ ett sånt lager eller något. Och en M som är själva och har en katt. Eller någon annans husdjur. Så har jag ett tips till er att ni ska ha ett fönster öppet. Ja. Och om ni har typ era föräldrar hemma eller något,
så frågar jag föräldrar om det är okej att ni målar naglarna. För att inte så kul att ni bara målar naglarna, så ser er föräldrar typ, målar ni naglarna? Det stinker! För det stinker väldigt mycket. Måla. Så ja, jag ska göra bara så här. Ja. Min katt kom in nu. För att jag har fönstret öppet. Jag bor i lägenhet så att jag typ har fönstret öppet eller något. Så ska jag göra så här typ, på varje nagel. Så kommer jag tillbaka när jag gjort det. Så där, nu har jag målat mina naglar. Jag vet inte om ni ser, men för min katt väldigt ljuset och jättedåligt. Och min katt välte ner sin plats som jag filmar med. Så det blir just vi om. Inte om allt innan. Ni förstår nog vad jag menar. Så nu håller han på typ. Ramla helt igen. Men sluta ramla. Fast nu ser ni typ ingenting. Fast jag vill att ni ska se. Så. Nu har jag målat. Fast, ja, nu har jag målat mina naglar. Med den det där genskilliga. Nu ska mina naglar bara torka. Och. Ja. Förlåt. Nu så vi typ killar och sitter med videos. Att det är väldigt mycket tjejsak. Som jag gör. Typ för tjejer. Eller ja. Killar kan också måla naglarna. Det är helt okej. Ja, i alla fall. Jag typ, ja, jag vet inte vad jag ska göra. Så ni killar och ja, kommentera vad jag ska göra för videos. Ja, alltså, kommentera vad jag ska göra för videos, för jag har ingen aning. Ni killar, vill ni ha någon för specifik video när jag, ja, någon, vad som helst. Alltså. Nej, alltså kommentera om ni vill ha mer videos med mina lillebröder och sånt. Och ni killar, kommentera om ni vill ha lite mer bättre typ, videos för typ killar. Eller typ killar, ja. Och så på min YouTube-kanal, så kommentera. Så nu ska jag bara låta dem torka. Alltså de har redan torkat och... Ja. De torkat. Så nu ska jag ta detta nagellack som är nummer 39 från The Pen. Nu ska jag bara måla lager. Du ser, ni ser typ inte. Och förlåt ljuset för solen kommer gå bort och kommer tillbaka. Nu jag tar upp mina fingrar bara för att jag ska se hur jag målar. Ja. Och det blir olika på olika nagellack. Naglar hur man målar och sånt. Och har ni ett nagellack som behöver typ 2. Så man måste måla 2 gånger. Då är det helt okej. Och det här naglar måste man typ måla. Max 2 gånger. Alltså. Men då ska jag bara måla så på alla mina naglar. Är det bara jag som alltså jättesvårt att måla på mina. Alltså min vänster hand målar på min höger hand. Min hand. Ja. Jag kommer tillbaka när jag målat dem. Just det, nu har jag ändå kommit på en sak som jag ska säga till er. Är att tack för 50 prenumeranter. Och det betyder jättemycket för mig. Och kommentera vad ni tycker jag ska göra för video. Alltså kommentera om vad ni tycker jag ska göra för video, som sagt för 50 prenumeranter. Om jag som till exempel en giveaway eller något. Typ. Kanske jag kan ha en giveaway och så. Men kommentera vad ni tycker. För jag vill veta vad ni tycker. Så ja. Se vad ni tycker jag ska göra för video. För jag har 50 prenumeranter. Så skriv vad ni tycker att ni ska, vad jag ska för videospecial.
kan vara typ bio. Alltså video, typ. En vecka kan jag ha typ videos. Hela veckan lägga upp en video hela veckan. Det kan jag inte lova att jag gör då. Men det kan jag inte göra. För jag kommer nog inte komma ihåg det. Bara. Till exempel bara. Just det, jag skulle göra en video då. Nej, jag gör det många gånger. Det är typ jättesvårt för mig. Och jag vill inte att den här videon ska bli för lång. Så jag pausar här. Eller jag pausar faktiskt. Nu ska jag måla med mina andra naglar typ. Vart det så? Men ja. Men ni får kommentera vad ni tycker jag ska göra för video. Alltså, om ni tycker jag ska ha en giveaway. Så, om ni tycker jag ska ha en giveaway. För jag har fått 50 prenumeranter. För att, jag tror det var ett år sedan något. Så lovade jag att jag skulle göra en giveaway. Men jag fick typ 40 prenumeranter. Så nu har jag liksom 50. Så ni får ju kommentera om ni tycker att jag ska göra en giveaway. Men. Jag får inte upp mitt nagellack. Det är så att det fast. Vill du hjälpa mig, Charlie? Du kan inte hjälpa mig, Charlie. Nej, du kan inte hjälpa mig. Nu ska han gå och lägga sig. Det funkar. Jag ska bara